49 år gammal, stockholmare och Djurgårdssupporter. Åtta för år har han varit statsminister. Och det har fört honom ut i världspolitiken men också ut på arbetsplatsbesök i vårt eget avlånga land. Han är inne på sitt elfte år som partiledare för Moderaterna. och I vår, våra partiledarintervjuer har turen kommit till Moderaternas partiledare, och partiledare är statsminister Fredrik Reinfeldt. Välkommen. Tack så mycket. Du, jag tänkte att vi ska hålla oss till ungefär den form som vi har för alla partiledare nu inför valet. med det undantaget att vi nu börjar med att frångå det. För Du har precis kommit hem från Bryssel. Och jag vill att du berättar lite grann om det möte som du har haft där. Ja, det omedelbara skälet var faktiskt att tillsätta de toppositioner som vi ännu inte har fått på plats. Vi försökte i juli, Nu har vi en ny vald ordförande, Polens nuvarande premiärminister Donald Tusk och Federica Mogherini, som hon heter som är Italiens utrikesminister. Hon ska bli ny högrepresentant. Men vi möts ju också i orostider. Och det gäller väldigt mycket av grannskapet till Europa. Det gäller Syrien, det gäller Irak, det gäller Libyen, det gäller Gaza. Men nu naturligtvis väldigt mycket med diskussioner kring de strider som förekommer och människor som sätter livet till i Ukraina. Mm. Och presidenten Poroshenko var på plats och beskrev en väldigt utsatt situation. Och vi har under många timmar diskuterat hur våra reaktioner ska utformas så att vi får Ryssland att bryta den här negativa inriktningen på sin politik. Men jag läste att du har sagt att ni beslutat om rejäla sanktioner mm. mot Ryssland. Mm. Vad innebär det? Det innebär att vi nu också har handelssanktioner, alltså att vi fryser olika handelsområden vilket ju gör helt enkelt att företag nekas att sälja och att det blir begränsningar. i, i handeln. Och När Europa gör det så betyder det någonting. Därför att Rysk ekonomi är väldigt integrerad med övriga Europa. Väldigt många länder har många ekonomiska band. Vi började ju med att frysa tillgångar för personer som vi har listat. Så har både EU och USA gjort. Vi har avbrutit en hel del av vårt politiska samarbete med Ryssland men från en månad tillbaka ungefär så har vi nu också handelssanktioner. Och det vi har beställt är nu att inom en vecka eh, kunna effektuera ytterligare skärpningar om inte Ryssland avbryter sin militära intervention militära närvaro i Ukraina. Men Kommer det att hjälpa? Kommer det att förändra någonting? Eh, vi tror att sanktionerna spelar stor roll. Det mm. är en avkylning av rysk ekonomi, på väg i recession. Det är stort eh, investerarkapital som lämnar Ryssland. Det här gör väldigt ont ekonomiskt för Ryssland. Men Det viktiga är också att komma åt den eh, maktidé som Vladimir Putin och Kreml står för, som ju handlar om att anse sig ha rätten att styra över sina grannar. Att inte respektera att Ukraina är en suverän stat som får göra sina egna val. Mycket av detta kommer ju av det faktum att Ukrainas folkvalda representanter och också president Poroshenko vill att Ukraina ska komma närmare EU, och ett närmare samarbete, ett avtal med oss som han har skrivit under. och Det är det mm. Ryssland inte vill mm. gå med på. Uh... Den här rubriken möts man av i en av kvällstidningarna idag i Expressen. Det är Litauens president som, som hävdar att Ryssland är i praktiken i krig med Europa. Vad säger du om det? Ja, krig i den meningen att här står reguljära förband och strider med varandra och många soldater får nu sätta livet till. Sen ska man vara lite försiktig med ordet ehm, av det enkla skälet att jag tycker vår uppgift är att försöka avgränsa, inte att sprida. Ehm, och jag vill också understryka att Ryssland i den ryska propagandan och i ryska beskrivningar så anser de sig inte vara på plats och inte delta i ett krig. Det, vi accepterar inte det eftersom vi anser att de felaktigt beskriver det här, men det ska trots allt också sägas. Mm. Alltså får vi väldigt mycket en diskussion att försöka bevisa den ryska närvaron med bilder, med medierapportering, med vittnesbörd som många människor bär på. Men det är en kaotisk situation. Här finns ju en lång rad proryska separatister. som alltså är del av Ukraina. Det finns massa frivilliga som strömmar in över en gräns som inte fungerar och allt mer militärt materiel, och nu på slutet reguljära ryska förband. Så att Det finns absolut eh, en lång rad kränkningar som Ryssland nu gör när det gäller Ukrainas suveränitet. Mm. Men vår uppgift måste vara att försöka kapsla in, kyla ner detta få ett stopp på stridigheterna, få Ryssland att dra tillbaka, att sluta sin aggression. Det är en svår situation att förstå när man sitter och försöker förstå den utifrån. Hur, hur, hur beskriver man från Ukrains håll det som människor måste leva i? just nu i Ukraina? De säger det som jag i och för sig hör väldigt många nu säga i en utsatt, nära omvärld nämligen att omvärlden måste se detta. Människor mm. dör. De, de är hänsynslösa. Ni måste stödja oss på olika sätt. och Då diskuterar vi hur gör vi gör det på ett sätt som är vår tids svar, humanitärt, med politik, diplomati. Vi har lärt av våra läxor att krig ska inte mötas med krig för då kastar vi denna kontinent än en gång i, i fruktansvärda krig. utan Nu försöker vi lösa det med andra metoder. Men det är ju en förtvivlan som president Poroshenko uttrycker samma förtvivlan som vi möter hos de som står mot Assad-regimen i Syrien mm. som vi möter hos de som står emot Isils framryckning i norra Irak. Mm. Samma förtvivlan vi känner på Gazaremsan. Så att Det är otroligt många människor i vår nära omvärld som nu är väldigt utsatta. Och Det har ju också ju lett till den värsta flyktingsituationen vi har sett på 70 år. Och Det är nästan svårt att ta in i den svenska verkligheten en vanlig söndag morgon att mm. det är så vår värld ser ut. Men detta måste vi se detta måste vi förhålla oss till. Vi ska prata lite mer om det så småningom, men nu ska vi återgå till formen för våra partiledarintervjuer som vi har här i Nyhetsmorgonen. Och hur märkligt den kan tyckas att gå ifrån utsatta människors situation i omvärlden till dina egna morgnar så är det precis det vi ska göra nu. Mm. Vi har bett alla partiledare att beskriva sina morgonrutiner och sina frukostvanor. Du valde en halv grejp, frukt, te och en väldigt nyttig macka kan man ja. väl säga. Vad säger det om dig som människa? Vad beskriver det här? En väldigt. Eh är välorganiserad människa som är morgonpigg numera. Får jag, väl tillägga. jag var kvällspigg tonåring, men med småbarn och allt som livet har givit så har jag nu blivit morgonpigg. Jag tycker om att ha struktur på morgonen. Därför att dels att äta, dels att träna. Dels är jag ju en märklig mediakonsument eftersom jag läser många tidningar samtidigt som jag, lyssnar på radion, samtidigt som jag ser på tv. Mm. Alltså när man skulle titta på det utifrån så skulle man känna att den här personen behöver hjälp. Höll jag på säga. Men alltså så, här, så här kan man inte konsumera. Men det, det är liksom mitt sätt att snabbt försöka ta in en mediebild. Ja. Ett väldigt informationsbrus. Och Då är det viktigt att jag är pigg. När går du upp på morgonen? Är ja, nu strax efter fem, men annars brukar det väl ligga strax före sex. Någonstans. Mm. Och det är ju mycket så att den moderna medieverkligheten är ju etablerad där tio på morgonen. Alltså mycket av det vi ska ta in, det vi ska förhålla oss till, det avgörs före eh, åtta på morgonen. Mm. Och då får du i det här också. Du säger så här, men det visar att jag är en strukturerad, organiserad människa. Men flippar du aldrig ut och tar en croissant på morgonen? Eh, nej, inte under det som är... Och det kanske också ligger i detta, att jag vill gärna... Jag vill gärna att det ska vara just ungefär samma. Det är väl ett sätt att också inte börja fundera så mycket. Om man mm. vet att det är en halvgrejp då, är det, så är det, då är det, ska den bara delas, sen är det klart. Eh, sen har ni möjligen toppat till något i förhållande med den här paprikan och så. Det kanske inte, <laughs> <laughs> det kanske inte blir varje Vi vill gång. Vi ville att de skulle se lite trevligare <laughs> ut. Det är Karo, vår studioman, som har gått ja. loss där skulle man kunna säga. Ja. Du, du har sagt att du är bra på att kämpa och har beskrivit dig själv som en stridshingst. Stämmer den beskrivningen fortfarande? Ja, det gör den. Det, vill säga, det följer av att jag är väldigt målmedveten och väldigt strukturerad. och Jag har ett stort ansvar. Jag har väldigt många människor som förlitar sig på att jag gör stora ansträngningar och sköter mitt arbete. Både i mitt eget parti men också så länge jag är statsminister i, i hela Sverige. Vi har gått ut på stan och så har vi bett väljare ställa frågor som är riktade till dig. Och vi ska börja med den här frågan. Vi, vi lyssnar. Hej, Fredrik. Jag undrar om du sover bra nu när opinionen är så dålig. Hej, jag heter Karolina. Jag har en fråga till Reinfeldt. Är inte loppet kört nu? Ja, och Vad syftar man på då? Jo, I senaste väljarbarometern som presenterades i så ligger Moderaterna långt under förra valresultatet. Ni landar på 21,3 och blocket ett stort övertag om man då jämför med Alliansen. Det skiljer 11,1 procentenheter mellan er. Är loppet kört? undrade en kvinna. här. I en tid där vi... Ju, och Det sa just Novus experter, som TV4 jobbar med. att De tycker att det är förvånansvärt väldigt många osäkra. Som fortfarande... Jag tror att det ser de så här sent, i en valrörelse som aldrig sett det tidigare. Mm. Och de presenterade också att väldigt många av dem som då beskrivs som osäkra till övervägande del röstade på Alliansen och på Moderaterna i valet 2010. Det indikerar att många som har röstat på oss är arga på Moderaterna och på mig. Och det blir väldigt ofta som som man bär regeringsmakt. Det blir inte exakt som man har tänkt sig. Människor tycker att så som det förmedlas och så som det beskrivs så blir det väldigt negativt. och de känner inte igen sig beskrivningen. i den Därför står de nu och väger. Ska jag fullfölja det jag röstade förra gången eller ska jag byta? Och det är stora tal vi talar om, alltså över en än svenska, kanske ännu svenskar. Då tycker inte jag man kan säga att det är klart. Då tycker jag att min uppgift snarare är att svara på deras frågor. Försöka fortsätta. Och svaret är att jag jag sover gott om nätterna av det enkla skälet att jag skulle göra ett mycket sämre jobb om jag inte sover och att jag har, tack och lov vill jag säga, för det finns ju de som har sömnproblem. Det har jag aldrig haft problem med. Och det tror jag är en viktig förutsättning för att jag ska orka. Men blir de här osäkra väljarna, du sa det själv, de är liksom arga och besvikna. Det blev inte som de hade tänkt sig. Nej. Det i sig blir ju som en kritik riktad mot, mot er. Hur, hur tänker du kring det? Jo, men Så tror jag den moderna demokratin fungerar. Har man haft eh, makt framför allt, så länge som jag nu har suttit som statsminister i åtta år, ja, då har du hunnit reta upp folk i några vändor. Och, eh, till slut så närmar man sig dock ett val med en annan inställning. Då blir det mer okej. Okay, vad har han mer att ge? Alltså, jag talar ju nu om fem miljoner människor med jobb 2020. Vi har förberett stora skolreformer, förlänga den obligatoriska skolan. Ja, då tänker de kanske, ja, men det är klokt. Mm. och sen ställer de sig frågan vad är alternativet eh, För Det är möjligt att vi har varit arga någon annan gång på den där Reinfeldt men vi tycker det är väldigt oklart vad som kommer istället. Och Det är en sån miljö som man sen beslutar. Och Många av det görs alltså så sent som sista veckan, till och med på valdagen. Och Då måste min attityd vara här finns många väljare kvar att påverka. Här finns mm. många människors förtroende jag kan återvinna eller vinna på nytt eller vinna för första gången. Då är det det jag ska koncentrera mig på. Mm. Men... Alltså, jag förstår att du koncentrerar dig på det, men med de siffrorna som är så känns det inte liksom lite uppförsbacke åtminstone? Ja, vi ligger efter. Och, mm. eh, därför så har, är det vi som ska ta igen. Men, och du hänvisade till en siffra på elva, så är det. Eh, Svenska dubbla siffror i går kom in med en blockskillnad på sju. Mm. Får vi ser om det etablerar sig. I så fall har det ryckt lite närmare. Det var inte länge sedan vi beskrev som att vi låg 18-20 procent procentenheter efter, så att mm. det har ändå krympt ihop något. Men har du tänkt någonsin i termerna som, jag, jag tänker på till exempel Miljöpartiets språkrör, de sitter på begränsad tid eh, som språkrör. Eh, om man ska jämföra med, jämföra med USA till exempel så sitter ju den amerikanska presidenten på begränsad tid. Mm. Har du aldrig tänkt att det kanske är så att jag borde lämna över stafettpinnen till någon annan nu? Du har ju ändå varit statsminister i åtta år. Det tycker inte jag man kan säga om man har mitt arbete, därför att... Folk måste förutsätta att jag jobbar fullt ut med all kraft jag har. så länge jag har uppdraget jag Sen en dag, helt plötsligt, så berättar man något annat. Men mm. man kan inte sitta och spekulera om det i förväg, för att det blir också en, en diskussion. Ja, jag har suttit i åtta år, men det har också fördelar med sig. Jag är väldigt erfaren, jag har varit med om väldigt mycket. Jag har fört Sverige genom finanskris och lågkonjunktur. Jag har hållit ihop en allians eh, över två val. Jag har levererat under åtta år det vi har lovat. Så att det finns också värden med att vara erfaren, att ha varit med. att ha genomfört saker när man tar an sig nya uppgifter. Men det kostar. Det måste ju rimligtvis kosta väldigt mycket privat. Du är ju flerbarnspappa, till exempel. Det måste ju ha kostat mm. tid med barnen. Ja, det, och så är det. det. Det tycker jag alla vuxna ska erkänna. Det gäller också mig, att man gör vägval hela tiden i livet som handlar om att man gör val vad man väljer att arbeta med, hur mycket tid man lägger på olika saker som i grunden riskerar att ta tid från ens barn och från privatliv. så så det det är är klart att det är så. Och Med den enorma offentlighet och granskning som gäller kring min person så får det också påverkan på alla som finns omkring mig. Vi hade en fråga till från en tittare som jag skulle vilja att vi hann med. Vi kollar på den. Varsågod. Hej, Fredrik. Jag har en liten fråga till dig. Hur kommer ni att göra med alla som är då arbetslösa och deras ersättning? Som är väldigt låg. Den har inte varit höjd på 17 år. Ni utgår från 18,7 och 7. 80 procent på det blir faktiskt 9,9. Och och det ska man leva på. Jag undrar Hur kommer ni att göra i valet för att höja denna ersättning? Mm. Den frågan ska du få svara på. Okay. det är inte så att Alla som saknar jobb lever av a kassersättning Det är en rätt begränsad tid, oftast bara en 3-4 månader. eftersom det är En ersättning mellan jobb. En hel del av dem som dessutom lever av a-kassa har kollektiva inkomstförsäkringar som gör att man har en större skydd även över de nivåer som nämndes, 18 700. En stor grupp är ju inom Arbetsförmedlingen och får aktivitetsersättning som är annorlunda utformad. Vi har hela tiden riktat in vår insats på att jobben ska bli fler. Det är 250 000 fler som nu jobbar jämfört med när jag tillträdde 2006. Men de som inte jobbar... det finns ju flera som, som upplever att de som är svagast i samhället också får det tuffare. Liksom nu. Vi har ju, det finns ju de som har tittat på detta. och De inkomstklyftor som har vuxit sedan 90-talet och framåt... Till 90 så inföll de före 2006. Och Det är förvånansvärt lite som har skett därefter. Och det beror ju delvis på att vi har så många fler som jobbar, men det beror också på att vi har riktat in stöd också till grupper som har små ekonomiska marginaler. Vi har höjt grundnivån i föräldraförsäkringen, vi har höjt barndelen i bostadsbidraget, vi har höjt bostadstillägget för garantipensionärer, vilket är framförallt riktat till en grupp av åldrande, eh, åldrande kvinnor som inte har jobbat så mycket under sitt liv. Och På det sättet så ser vi också de som inte har arbete. Man skulle kunna prata hur länge som helst ja. med en statsminister. Så är det faktiskt. Men vi måste avrunda där och tacka så mycket för att du kom hit. Tack så mycket.